Hej och välkomna till Shots and Pots julspecial. Idag så ska vi faktiskt laga julmat. Jag står här i kylan, jag har försökt värma mig lite grann med elden och väntar faktiskt på Lubbe och en jaktgäst. Det ska bli väldigt trevligt. Och jag tänkte att jag skulle bjuda på en liten vin chaud, typ som en glögg, lite mer franskt vis. Och då hade jag en gammal flaska från 2016, alltså en gammal roséflaska, och det är inte så gott att dricka. Man vill ju dricka ganska ungt rosé. Men jag tog den här, blandade med lite råsocker, ingefära, äpple, kanel och avslutade med lite konjak i. För jag kan tänka mig att killarna när de kommer tillbaka är nog lite frusna, för det är lite kallt ute. Så att de ska få något värmande innan vi börjar liksom köra igång med maten här nu. Så att jag tror de är på väg nu, snart. Halloj! Välkomna! Tjena dig! Nej men kolla! Tjena, tja! Hej kompis! Hallå! Hur mår du? Bra! Vad härligt! Hur har det gått? Ja, vi har, eller Kalle har. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Jag har. Jag har gjort. Var det en liten hjort? Ja, stor inte jättestor. Nej, spets. En spets? Ja. Grattis! Ja, det var ju tillräckligt stor för att det skulle vara jobbigt att släpa den själv. Ja. De är ju tunga. Ja, de var tunga. Du fick hjälp? Jag fick lite hjälp. Ja. Du, hörni, vad håller du på med? Ja, men jag tänkte att innan vi ska ju laga mat också. Du är inte färdigjobbad än, vet du? Nej, jag har förstått det. Så att nu ska det bli lite vin chaud. Alltså varmt vin kan man säga då, som jag har spetsat lite grann också. Lite apelsin här också. Så, varsågod. Oj. Apelsin som är så nyttigt. Ja. Den har alltså stått och liksom varit så här varm och väldigt länge. Och dra mig baklänges. Två liter av det här då. Sen... Jag har smakat så mycket så jag kan knappt stå något. Det är inte glögg alltså, men det luktar lite glögg. Ja, men det är kanelen som gör det tror jag. Mm, det är klart det. Det här kan vara bland det godaste jag har druckit. Det är så? På hela dagen? Men du? Nej, men just det här, vi har varit ute hela dagen, vi har ju kämpat och gått. Vi har ju gått säkert 5 kilometer i alla fall i kuperad mark. Och med de här benen så är det en bit. Det är många steg. Den här gör så otroligt. Det luktar fantastiskt. Skål! Skål! Och god jul! God jul! God jul! Det är så varmt jag kan inte använda så. Det är väl gott. Oj. Mm. Apelsin, kanel och vin. Ingefära också. Och lite äpple i. Och sen så spetsar vi med lite konjak. Rött äpple. Hörrni. Och inte så jävla noga, man bara blandar ihop lite så man känner för det liksom. Ja. Socker. Och råsocker. Ja, råsocker. Ja. Jag hade lite för lite socker och då blir det så här lite torr. Ja. Men nästan en liten beska i, så du måste liksom balansera upp med lite saker. Så här är det, vi ska ju inte bara stå här och köra en liten cocktail på vin chaud och glögg. Det hade varit mysigt. Ja, det hade varit mysigt. Men vi kommer ha mysigt ändå. Det är mysigt att laga mat. Vi ska laga julmat. Och vi kommer köra två favoriter som vi faktiskt har gjort en gång tidigare. Förra året. Men den här gången så har vi lite andra kryddningar och vi kommer tillaga på ett annat sätt. Vi kommer köra korv. Mm, vad härligt. På hjortfärs. Alltså, nu mal vi inte allting här, utan jag har faktiskt förberett, för att grejen är så här. Dagen innan så måste man marinera köttet. Mm. Så att vad jag gjorde var att jag tärnade ner köttet, blandade det med lite lardo. Alltså från det här liksom härliga goda fettet som brukar ligga på parmaskinka. Men det här är bara fettet. Massa goda örter, citron. Och sen så la jag i också några härliga hjärtsbitar. Oj, jävlar. För att få liksom en liten sån här härlig, jag gillar den här stunsen som finns i hjärtat. Mm. Och det är gott i korv också. Och massa andra goda kryddor. Vi kan gå igenom det sen. Däremot så har vi revbensspjäden också. Ja, de är fina. Och de här har jag förkokat. Mm. Och vad jag tänkte att vi skulle göra med dem, det är att vi grillar dem över öppen eld där, så den får en härlig yta. Mm. Sen skär vi ner dem i bitar och under tiden så ska jag liksom steka äpple, lök, ha lite sirap, lite socker, lite vinäger och ingefära. Mm. Och sen så lägger vi ner dem här i det här och bara glaserar dem, kokar ihop dem liksom.
Och då är det viktigt att de har fått jättemycket yta så de får den här stekytan liksom först då. Och så bara glaserar vi dem här. Mm. Och sen har vi ett litet vildsvinssida. Sen har vi ett litet minijulbord. Ja, det är så kul. Ah, jäkligt här. Hur har du kokat dem? Jo, den här har jag kokat i äpple, lök, grönpeppar, vitpeppar och rosmarin. Och lite salt. Vad jag gjorde innan var att jag saltade dem här med grovsalt i en halvtimme. Gned in dem ordentligt, de här bitarna. Och sen sköljde jag av det snabbt, la ner det i iskallt vatten och så på med alla kryddorna. Och så fick det stå och sjuda i 2 timmar ungefär. Sen tog jag upp dem, fick svalna av och nu är de här. Så att nu ska ju liksom, nu är de färdiga för att börja grilla. Alltså, när det är julmat och sådär, så vad är liksom grejen? Jo, det är ju liksom att stå och göra korv. Det tycker jag, det är liksom, det hör till julen. Mm. Så kan jag hålla på liksom och joxa med det här andra tillbehören. Jag tänkte göra lite spetskål i elden, blomkål också. Så vi har något tillbehör så det inte bara blir kött här. För då tänkte jag att... Kan vi öppna det här? Vi är väldigt sugen. Ja. Oh, fy fan, kolla Kalle. Oj. Och den här färsen... Ska vi faktiskt... Den är inte riktigt klar än, utan vad jag tänkte göra med den här... tillsätta lite vätska och då tänkte jag tillsätta lite mörk öl. Och då brukar man ungefär köra per kilo. Det här var ju ganska många kilo. Nu här uppe är det väl 2 drygt. Då brukar man köra ungefär 1 deciliter. Det är lika bra. Snyggt. Så. Och så är det bara dags att knåda ihop det där. Mm. Och medan ni gör det så tänkte jag slänga på dem där på grillen. Kalle, vill du... Jag kan knåda det. Du är ju fan grillmonster. Men det är det du gillar bäst. Barbecue, alltså... Ja, grillning. Hur blev du imponerad? Via ett jobb jag fick. Ja. Jag skulle stå bredvid en som skulle kunna grilla, sa de. Nu heter ju den killen Per Erlund. Och har varit 2 i mästergrillarna och jobbar som eventmanager på Weber. Då, så att... Och sen dess har jag och han hängt ihop faktiskt. Hur många grillar har du? 7. Ja, men det är ju rimligt ändå. Ja. Men nu ligger jag i lä. Jag trodde jag hade många grillar. Ja, men man ska ju ha allt alltså. Det är ju liksom, man ska ha alla modellerna. Liksom. Ja, ja, men jag gillar modeller. Nej, det går inte så bra för mig tycker jag. Hur känns den här? Jag tyckte det var perfekt. Ja. Ja, jag tycker den här är verkligen bra. Jag sa så för att jag vill ha hjälp. Va? Ja, det var ingen som hörde det. Nej, det var ingen som hörde. Det där var en rörelse du... Kan. Vad var med? Det gick ju på väldigt... Smidigt kan man säga. Smidigt. Man får ju alltid veta när man är amatör på att göra korv som jag är. Grejerna ska ligga i kylen och eller helst frysen och det ska vara alltid, alla grejerna ska vara kalla. Men ja. Det kanske är tillräckligt kallt här. Jag tror att det är kallt. Ja, det är kallt så räcker. Ja, men man gör korv i jul, då har man grejerna ute. Så? Då har vi ju grejerna ute, sen går vi ut och hämtar dem och så kör vi igång. Liksom. Bunkar och allting liksom. Men nu är vi ute. Allt ska vara kallt, ja. Ja, men så fort det är för varmt, vad som händer är att fettet smälter ju liksom lite grann. Ja. Och det är då det skär sig liksom. Och det blir grynigt av det, eller hur? Det är då korven blir grynig. Då... Det skär sig. Smör är ju gott. Så förbannat. Sen tar vi en citron. Så lägger vi det här i botten. Och då lägger jag själva blommorna neråt. Och så ska vi ta... Massa salt här. 2 stycken såna här. Men Kalle, lagar du mycket mat på vilt? Eller är det... Ja, alltså jag har ju så jävla mycket vilt hemma. Ja. Nu lever jag ju själv så man liksom, det är inte, man tar inte fram en 2 kilos inlandslår på en måndag och tänker att nu ska jag äta inlandslår. Så man får ju liksom göra lite speciella, bjuda hem lite folk eller när man har någon hemma och sådär. Så kan jag tycka sådär att vilt är väl inte sådär som man skrattar ihjäl sig varenda gång liksom. Va? Jag du vet, då ska först... du få skratta ihjäl dig idag kan jag säga. Ja, men det kan jag ju tänka mig. Men man liksom tänker själva då att jag var nog 7 år när jag åt nötkött första gången i mitt liv.
Och det var när man gick till skolan och man fick de här bleka, gråa köttbullarna. Ja, men jag fattar det. Alltså, det var ju bara älg hemma hos oss. Jag får den uppfattningen att, att många tycker att vilt smakar vilt. På grund av att de har, liksom, oftast så använder man samma typ av krydder. Man gör ofta samma typ av mat. Det är grytor, det är färs. Så är det ju antagligen. Eller så är det en torr stek. Och att det är lite därför som man kan bli lite trött på vilt. Vi försöker ju göra vilt på alla möjliga olika sätt som kanske inte är det typiska. Nej, men självklart. Alltså, jag tänker ju också så när jag lagar min mat och så. Och sen är det väl det... det är väl... Man går väl och suktar efter det man inte har hemma, liksom. Nu slänger vi. Vilken jävla julmat, alltså. Det här kommer ju bli så, nej, det kommer bli så sjukt bra. Öl i mat är också väldigt trevligt. Öl, ja. Det är grymt. Nu kör vi ner dem här. Mitt i bara. Mitt i. Inte så spänd. Betyder det att jag gör för fort eller? Nej. Är du fransk eller finne? Hur ska du ha det? Både och. Skyltar inte lika mycket med finska. Nu kommer till maten. Ja. Mannheim, man pratar nästan ingen finska för överhuvudtaget, men flytande fransk. Okej, under tiden som jag hade på och juxa med det där så tänkte jag gå igång på äppelgrejerna. Är det okej eller? Nu tänkte jag att du skulle börja steka äpple och lök. Och du börjar med lite olja först. För jag vill ha en hög temperatur. Sen går vi in med en liten klick smör. Och du steker allt det här tillsammans? Nej, inte ungefär. Den tar vi sist. Det där skulle du göra någon form av kokmarinad nu. Liksom, och marinera spetterna i. Var det det du? Ja, precis. Jag gör som en glas. Ja, men, och det här är gott att bara göra utan att blanda i kött, men det är gott att ha köttet i också. Ja. Sluta. Alltså, det är så fint så att... Jävlar. Jag brukar göra sidfläsk hemma där och röka. Fy fan, det blir det. Det behövs inte så mycket smör. Det behövs egentligen bara för att få... upp lite karamellisering på den. Mm. Nu behöver vi med lite råsocker också. Ja. Jag har en sån här filosofi att jag lever ganska extremt emellanåt med vad jag äter och så. Bara för att annars så kan jag aldrig uppleva det här. Nej. Förstår du? Alltså... Ja, men jag gör perioder också. Jag har också stor perioder. Nu är vi in i en dålig period igen. Nej, men det är julen. Så, och så kör vi lite vinäger och lite vatten. Kan du köra det, Lubbe? Typ en, två dess. En liten hemlig krydda här. Det är faktiskt lite barbecuesås. Fy fan vad gott. Jag brukar alltid lägga dem på en handduk över natten innan man... tillagar dem. Det är lite chansning det här. Lite. Ja, det här är lite chansning. Ja. Och går det till helvete så får man dåligt rykte. Ja. Då är det väl så då. Då har man gjort så förtjänt av det. Precis. Det är du som är grillmaster. Ja, okej. Okay. På med burrarna. Är du nöjd med den där elden? Jag, själv skulle jag gärna vilja stoppa in ett vedträ till, men... Jag skulle ha gjort så här, ja. Vad händer nu då? Nej, men alltså... Jo, jag fattar. Vi grillar ju alltid med lock. Ja. Och det är för att människor säger att värmekällan har en så stor effekt för smak. Men det menar vi att det har den inte för huvud taget. För att det är egentligen det fettet som rinner ner från varorna som ligger på
så går det upp ett moln upp i grilllocket och det är det som är grillsmaken. Sen, alltså, vi har ju laborerat som fan med det. Vi är ingen större skillnad på kol eller el eller gas. Eller, utan det är det molnet som bildas in i som gör... Nu är det här inget bra lock, men det är ett lock i alla fall. Och så blir det ju liksom en jämnare värme på något vis. Man får en bättre... Speciellt om man står med gas och jobbar, då kan du liksom göra exakt som man vill. Liksom. Men det är du som är chefen, jag är bara... Nej, jag klarar inte av gas, gasol. Hur känns det här när Kalle lägger på ett lock på karren? Jag tycker det känns helt underbart. Jag känner mig lite grann som dig. Jag var rädd för att du skulle flippa. Men Kalle, du är duktig på att spela fiol. Ja. Det är du. Får jag fråga bara, när du började spela fiol, är du som så här klassiskt lärd? Eller gick du direkt liksom på julvisan? Ja, lite så. Var det så? Det var ju så här att jag fick en mandolin när jag var 3 år. Inte en sån där som jag har i köket? Utan, nej, inte en sån där. Ja. Och den hade 4 strängar som var stämt som en fiol. Så när jag var 7 år och de plockade ner den där fiolen för väggen som man gick och tittade på där. Och det började bli dags. Då kunde jag spela på en gång. Ja, jag kunde det här, fingringsgrejen så. Jag förstod det systemet. Det var det. Hur gammal var du då? 7. Och sen gick det, sen fick man börja kommunal musikskolan och sådär. Jag spelade ju samtidigt också väldigt mycket gitarr. Men sen kommer jag ihåg första gången jag fick följa med farsan på spelmanslaget. De hade övningar på tisdagar. Då kunde jag alla låtar. Och vi pratade ju liksom... 300-400 bitar. Kan du läsa något? Ja, jag har ju sett 11 år i filharmoniken. Okay. Nej, men Benny kan väl inte läsa något? Nej, han är fullständigt autodidakt kan man säga. Men jag tycker det har gått ganska bra för han ändå. Ja. Tycker du? Tycker du det? Han har kanske lite svårigheter. Ja, men, nej, men herregud, jag gick ju undrade tills jag var långt över 50 när började. Den känslan hade jag. Eller när ska jag komma fram till den punkten så jag kan känna mig liksom att åh, nu kan jag det här liksom. Men det, nej, men vad fan, jag övar ju jämt liksom. Jag måste ju hela tiden bli bättre och bättre. Snart så kommer den jävla grejen att man blir sämre på grund av ålder också. Så det... Då går man in en ny era och då kan man, eftersom man är så pass etablerad så kan man då säga att det här är det nya rätta. Ja. Den rätten äger man faktiskt när man är där, tror jag. Han är väldigt musikintresserad av pojkar som spelar på väldigt hög nivå. Och själv duktig trummis och jag var liksom jättefascinerad av matlagning och hockey. Jag tystnade, nu kände jag lite orolig att det här skulle funka, men det gjorde det faktiskt det. Tack. Och du Kalle, apropå musik då. Hur var det med lite ljusstämning? Ja, kanske det. Får man säga så här? Underhållning? Ja. Tack. Det kommer en faktura sen. Ja. Det här var min musik, Kalle. Vet du? Ja. Ska vi inte grilla? Ja, det kan vi göra. Och så drar vi över. Ja, titta. Jag säger mitt jobb också, ja, så vad fan. Så. Man måste träna hela tiden, annars tappar man det. Både strålar en stjärna, var det? Ja. Absolut. Det är fan det där. Ja, det är mysigt. Så grymt. Ah, det här är helt sanslöst.
Vilken stämning! Va? Hur fan vad fint! Man blir såhär... Jag lite strängare under fingrarna. Men vet du vad? Alltså, jag kan säga såhär, alla andra julmatsinspelningar. Nej, men det här går inte att slå. Nej, det vet jag inte. Det är jul. Är det också kunnat spela? Det var en jävla bra dag det här. Det sista gigget innan jul också. Ja, fan, det liksom, jag blir liksom, fy fan, jag har inte kunnat fått en bättre avslutning. Nu är det klart, liksom. Lugn och ro här. Jag skjuter min första dov. Ja, för fan, att få äta stjärnmat. Är ni redo? Ja! Det är så jävla... Då har vi lilla julbordet här då. Oj, oj, herregud. Alltså... Ja. Här, blomkålen som är grillad i folie med smör och citron direkt på glöden. Samma sak med spetskålen som ligger under här. Sen korven som Kalle har steg eller grillat. Och du har hjälpt till. Mm. Eller hur? Ja, lite grann. Stockat den tillsammans. Sen har vi citronen här, Kalle. Grillad citron, absolut. Ja, gud, det var Kalles idé. Nej, det var Kalles idé. Bra. Så. Citronen är väldigt bra. Lite dalländskt. Men sen när man grillar citron så blir den väldigt söt och god. Den blir söt, ja. Eller hur? Ja, det är den att få göra två konserter med Luciano och Pavarotti. Nej. Helt sjukt. Jag satt i Filharmonikerna i Stockholm. Så kom jag in i ett rum som han hade bakom scenen. Då satt han vid ett bord och så hade han ett helt bord med citroner så här. Och så åt han dem där som äpplen. Så här. Nej. Med skal och allt. Ja, det var det bra för stämbanden? Det här flödar, vet du. Han torkar inte ur. Det kommer så mycket saliv. Ja. Låt han 3-4 tuggor. Kasta han, tog en ny bara. Det är mer. Då kanske jag också blir tenor. Nej. Kalle. Herregud vad härligt alltså. Jag tänker inte vänta någon länge på det här. Och spetskål, det är så sjukt gott. Jag hävdar ju det för ett tag sedan att ribs eller sidfläsk från vildsvin är väldigt bra. Det här är beyond väldigt bra. Men det är så gott att göra så här på vildsvin. Korven är ju fullständigt magisk. Smak det var på korven. Mycket smak där. Jättedjup. Stort tack för att du ville vara med. Det var jävligt kul att ha dig här. Och grattis till en fantastisk spets. Ja, tack så hemskt mycket. Ja, verkligen. Och tack för skönsång, eller precis, en fantastisk julunderhållning. Ja, det här var en väldigt härlig julupplevelse. Den tar vi med oss. Ja, underbart. Hoppas ni har njutit av vårt sällskap här med stjärnmusikanten Kalle Moraeus. Det har vi. Och verkligen. Önskar er en god jul. God jul. Med massa härlig mat. Och ett gott nytt år hör jag på att säga, men det behöver vi inte säga nu. Nej, det väntar vi med. Det väntar vi med. Och jag blinkar fortfarande. Ja, det gör du. Ja. Det är som din nippel ungefär. God jul, ja, tack god för att ni kollade. Hej då. Hej då. Hej. Have a message.